Idag hälsar jag välkomna till PM Konspiration med Magnus Stenlund. Vi kommer att prata om det som hände i USA år 2001, det man kallar för 9-11. Den 9 september 2001 så är det flera stycken flygplan som blir kapade. Två av dem flyger in i tvillingtornen i New York. Med oss idag vill jag undersöka den här saken och prata med Magnus, välkommen till din egen kanal. Ja, och välkomna ni som tittar DSV-kanal vi är på. Och det här kommer då också sändas, om jag förstår rätt, på din kanal, Thomas. Så då får vi säga hej till er också. Det är så att vi ska prata om 9-11 och det passar ju perfekt eftersom det råkar vara 9-11 idag. Men vi spelar in det här lite i förväg. Och nu är det alltså 23 år sedan det hände. Det känns som igår. En hel del av oss var ju tillräckligt gamla i alla fall för att minnas exakt vad vi gjorde den här dagen. Och det är ungefär som då med Olof Palme, som du och jag också ska prata om i ett program som kommer, ja vi får se, men någonstans här i dagarna på Svea kanal i alla fall. Och det är jättekul att du är här med oss, Thomas, för att prata konspirationer eller konspirationsteorier. Det är du proffs på. Och den här är, enligt min mening, så är det här den mest betydelsefulla konspirationen sedan Kennedy. Och det är fortfarande efter att vi har nog haft en del saker som har med injektioner att göra och en hel del annat. Så att det finns en hel del konkurrens. Men det jag då kommer göra nu, så att alla förstår vad det är ni kommer få veta, det är att i mycket så kommer jag referera vad jag har fått veta genom att läsa den här boken som heter Solving 9-11. Och författaren heter då Christopher Bolin, som ni ser där. Och det är för sig en ganska lättläst bok. Den är på 300 sidor drygt. Och det är så också att jag har och kommer lägga ut en länk till ett föredrag som Christopher Bolin har gjort. Som den här boken tror jag är från, måste kolla, 2012 eller 2012 var det. Och sen gör han ett föredrag 2016 som då finns på nätet. Och det är ett väldigt väl, det är ett föredrag som faktiskt innehåller väldigt mycket av det som boken har och en del annat. Naturligtvis inte allt som boken har, men för er som då inte har råd eller lust att köpa boken och tycker att ni vill veta mer efter att ha lyssnat på mig och oss, ni kommer att få en hel del utav att titta på det där. Och det här är kanske det viktigaste ni har lärt er, för det här är revolutionärt helt enkelt. Om, jag ska säga om lite ödmjukt, om Bolin har rätt, och han har enligt min mening väldigt mycket rätt i det han gör, för det han gör är väl underbyggt. Om inte alltid med källor så är det underbyggt med logik, och det är det jag ska försöka då att återge så att ni får samma känsla som jag själv, men det återstår ju att se efter att vi då har pratat klart. Men det här är revolutionärt, för det här är en helt annan syn. Och faktum är faktiskt, Thomas, att det är din lilla korta inledning han redan innehålla något som då är faktafel i vad han säger. Men det återkommer vi till kanske inte i det här programmet faktiskt, för det här måste bli fler än ett program om 9-11. Det är så pass omfattande. Det går inte att trycka ihop i ett enda program. Vi ska försöka hålla det till en timme dessutom, så då blir det ännu mer kort. Det jag har tittat på när det är 9-11, det är ju framförallt Ole Damegårds sida av saken. Han har ju jättemycket information som han har hämtat från säkerhetstjänster etc. etc. Men det skulle vara kul att höra den här versionen i alla fall. Ja, det är fullt möjligt att han har hämtat mycket från Bolin, för han, Bolin är definitivt en som då har gjort, alltså skapat många vågor efter sig, och han har gjort ett enormt grävarbete. Jag och Petra har i ett tidigare PM-konspirationsprogram, eller flera faktiskt, har vi tagit upp då för CIA och Mossad och en del annat som då har kopplingar till vad den här Bolin nu säger om 9-11. Vi har bland annat pratat om The Dancing Israelis.
Och det gör vi efter att ha då lyssnat på en annan duktig kille som heter nu tappar jag bort hans namn, men han är i alla fall då en konspirationssajt på nätet där han då har redogjort för just det här fenomenet. Det var nämligen 5 stycken män som såg väldigt glada ut och tog bilder och videofotograferade sig själva med de här skyskraporna rykande då i bakgrunden. Och det väckte en viss uppmärksamhet. Och det är då så att Christopher Bolin, för det är inte så att det vi berättade var riktigt hela sanningen om de här ändå. För det Bolin gör just när det här händer, det är att han är på väg till New York och han åker förbi New York och får höra i radion om att det är 5 män av från Mellanöstern som man har sett göra det här. Det går alltså ut på radio. Det är det absolut första egentligen som kommer ut efter att man då har fått veta att den här attacken har skett. Och det är just så man beskriver det. Det är män från Mellanöstern. Och det är nog ingen av oss som då först drar slutsatsen att det måste vara israeler. Utan man tänker araber. Man tänker alltså att det har med arabiska terrorister att göra. Eller vad säger du? Det jag kommer ihåg från början i alla fall, det är att man nämner arabvärlden i samband med de här attackerna. För det är mer än tornen som anfalls. Det är så att det är så att en man som heter Ehud Barak, en känd, han varit israelisk premiärminister, lite osäker, men han är i alla fall en av de högre uppsatta israelerna som då går ut i BBC, världens största engelskspråkiga kanal, och berättar om det här redan i princip, alltså minuterna efter att det här rasar ihop. Och han vet tydligen, för det är han stensäker på, att det handlar just om en terrorattack och att det då är så att man då måste förstå att det är nu så att världen måste jobba för att bekämpa terrorism. Och det här är då enligt Bolin ett exempel på vad man kallar för the primacy effect. Det vill säga när vi råkar ut för att någonting sånt här dramatiskt inträffar så har vi inte omedelbart ett svar på läpparna vad det är som, hur vi ska tolka det. Men om någon berättar för oss att det är det här, då kopplar vi det här, då är synapserna benhårt ihopkopplade på hur det ligger till med den här saken. Och det är mycket, mycket svårt att slita sig från detta första intryck. Du vet ju att vi brukar prata om första intrycket betyder allt, och det här är ett sånt, fast ännu starkare, alltså en ännu starkare psykologisk effekt. Så när han går ut och berättar om att det här är ett terrorattentat och att det är muslimer inblandade, araber, då är det det vi alla får klart för oss. Vi uppfattar det som, det är i alla fall fastslaget. Kommer vi ihåg hur pass snabbt det gick ut med vilka som var förövarna överhuvudtaget? Hur snabbt gick det ut? Ja, det intressanta är ju då att man börjar med att beskriva de här 5 männen som man då har. Man har alltså hittat de här nu och tagit in dem till förhör och sådär. Och man konstaterar då att de har Mellanöstern utseende. Och det är inte så konstigt kanske att man säger det, för det är också så att de är klädda i palestinska kläder. Typiska palestinska kläder. Och det är ju det första, allra första intryck som de uppenbarligen vill ge. Det är bara det att när man då börjar undersöka de här männen så har de ju då ett israeliskt. Det är från Israel de kommer. De är israeler. Och så fort det blir känt så slutar man att rapportera om det här i nyheterna. Det är ingenting som går ut i nyheterna. Det är en enda lokaltidning i New Jersey som skriver om att det faktiskt handlar om israeler. Att vi hade fel, eller att vi i alla fall gav ett missvisande intryck med vår första rapportering. De är israeler, de här 5 dansande personerna. Och det är en viktig upplysning faktiskt. Sen är det också så att Bolin då
i sin, när han skriver om det här, så är det så, precis som vi hade då klart för oss innan i och för sig i våra konspirationsprogram, nämligen att de här israelerna släpps ju sen, och det är på ett väldigt märkligt argument. De släpps därför att deras visa inte längre gäller i USA, och då ska de skickas tillbaka till Israel, ursprungslandet. Men nu råkar de ju vara misstänkta för ett synnerligen allvarligt brott, vilket då i, på alla sätt borde ha föranlett att man istället höll kvar dem. Det är så att de har först nekat till att ta lögndetektortest. De har sedan tagit lögndetektortest men misslyckats med detta. Det här visade då den här Ian, som jag sen kommer ihåg namnet på, Carroll hette han i efternamn, Ian Carroll. Han visar ju i sina program om det här, så visar han FBI-akten där man kan se det här. Så att om det nu är förfalskat från hans sida, då tycker jag att då måste vi vara ursäktade, för det ser väldigt autentiskt ut. Det är alltså FBIs egna förhörsprotokoll som han då har redovisat. De är öppna handlingar, men en hel del struket då, svart struket. Det ytterligare mycket, mycket graverande i detta är alltså att de, när de sen anländer till Israel, så dröjer inte länge innan de blir intervjuade i TV. Och vad är det de faktiskt säger där? Jo, de står och säger att de hade blivit utsända för att dokumentera den här händelsen. På förhand har de blivit utsända för att dokumentera den här händelsen som ska ske senare. Så de är utsända av någon som uppenbarligen vet mycket väl att det här ska inträffa. Och nu är det så att så långt hade vi ju i och för sig kommit i det här kartläggningen av det här fruktansvärda dådet och attacken, att vi redan har i vår konspirationsserie i alla fall då konstaterat att israelerna var väl medvetna om vad som skulle hända, men de underrättade ingen och lät då människor dö. Och det finns ju ett väldigt starkt motiv för alltihopa det här, och det är ju det vi ska, alltså om man ska nysta i det här på något sätt, så måste man ju börja då med motivet. Det är inte tillräckligt, men det är en bra början. Och vi kan konstatera att i Israel, precis som på förvisso många håll i arabvärlden, så finns det en djup misstro och djup animositet gentemot den andra folkgruppen, som gör att man från vardera sidan i praktiken vill helst utrota den andra. Och det gäller då inte minst just på den israeliska sidan. Den är minst sagt ömsesidig. Och det innebär att den politiska process som då inleddes, kan man väl säga, med framförallt Jimmy Carter och hans försök då Camp David, de här samtalen som kom, det var ju på 70-talet, och sen fortsätter det sen med Oslo, framförallt Oslo Accords, Oslo 2 i början på 90-talet, och fortsätter, kan man säga, trevande men ändå åt rätt håll för de som då är accepterar en tvåstatslösning. Det går hela tiden åt det hållet, långsamt men säkert framåt under de tre sista, eller två sista decennierna får man säga då, av 1900-talet, så är det åt det hållet det går. Och det är alltså en högst oönskad utveckling enligt en stor majoritet i det israeliska etablissemanget. De här, fråga, Magnus, ja. Det är att man plockar in 5 stycken israeler redan från början efter att attentatet har skett, eller attentaten har skett. De här har, förlåt om jag inte var klar där, men alltså de här har ju befunnit sig ett tag i New York. Och det de säger när de kommer tillbaka till Israel är att de blev utskickade för att man skulle dokumentera det här. Det visste man alltså flera veckor i förväg. Det som inte heller sägs i MSM-rapporteringen av det här är ju att 2 av de här är alltså redan kända av FBI och CIA. De finns i register som Mossad-agenter. De är alltså Mossad. De andra är också Mossad, men de var inte kända. Man har i den här vanen, alltså den här lilla lastbilen, som de befinner sig i, de här 5 när de grips, har man hittat, man har spårhundar som har kunnat konstatera att här har funnits sprängmedel.
Man har instoppat i strumpor stora sedelbuntar. Flera av dem har dubbla pass. Man har också flygbiljetter till jordens alla hörn. Det här är naturligtvis ingenting som lätt kan förklaras på något annat sätt än att de förberedde någon form av flykt. Sen är det så att när chefen för den här firman, som då täckmanteln är då någon form av flyttfirma, när han får höra det här, för det är ju så att de antagligen underrättar honom, då flyr han direkt till Israel. Och det här är inte den enda flyttfirman i Mossads regi dessutom, utan man har faktiskt fyra olika sådana här lastbilar som åker omkring med israeler, och i minst ett av de fallen så blir man också stoppade med sprängmedel i den här vanen. Och de som då stoppas på George Washington-bron har man då, det här finns dokumenterat av nyhetsmedia, jag vet inte om det var NBC eller någon av de här större där man ser bilder från det här, men trots detta så släpps alltså de här och det blir ingen vidare undersökning. Det här är ju alltså oerhört, vad sa du? När släpps de i tiden? Ja, de släpps alltså ganska omgående. Jag kan inte exakt tiden, men de släpps omgående efter att de har i princip då blivit ertappade. Ertappade får man ju säga då, med sprängmedel i bilen. Som ja, sagt, normalt sett brukar man inte släppa människor som har terrorsyfte eller som sitter med en massa vapen i bilar. Hur kan det komma sig? Är det någon ambassad inblandad? Är det några politiker som är inblandade för att kunna släppa de här? Eftersom de aldrig fick dokumentera det här med 9-11 utan de släpps innan dess. Vi kan väl konstatera att det är väldigt enkelt att konstatera. Någon måste ju rimligen ha varit inblandad och vill att de här ska alltså släppas. Det är ju för mig en ganska uppenbar slutsats. Men exakt vem det är det ingen som hittills vet i alla fall. Nu är det så att det här var ju då inte en isolerad händelse som pekade i israelisk riktning. Man hade också haft en ganska, eller väldigt omfattande, den mest omfattande spionverksamheten överhuvudtaget i USA, så vitt jag vet. Alltså det handlar om 200 personer som då var inblandade i de så kallade konststuderande som då åkte runt och visade upp sina verk för tillförsäljning för människor då som jobbade inom den amerikanska narkotikapolisen. Vad heter det nu, förkortningen? Någonting med det. Du kan det där. Ja, i vilket fall. Det är väldigt ofta... Det är väldigt ofta de hamnar där, och hur som helst så konstaterar man att det här är alltså israeler allihopa, och de har någon form av underrättelseverksamhet på gång. Bollin har i sin bok påpekat att det är väldigt många av de här, uppseendeväckande många av de här, som har en direkt koppling till höga israeliska militärer framförallt. Det är också någon av dem som har en bakgrund som innebär att han är expert på sprängämnen. Det här är naturligtvis circumstantial indicier som inte på något sätt gör att man kan säkert säga någonting, mer än att flera av de här dyker upp på samma platser, mycket nära geografiskt avstånd har man konstaterat att de har befunnit sig, inte minst då i Florida, som de här 15 utpekade araberna som då skulle ha kapat flygplanen som sen då utförde de här attackerna vid 9-11. Det är också så att man har sett kontouppgifter på vissa av de här personerna som då har rört sig om ganska stora pengar, och där pengarna då kan förmodas ha gått till just de här arabernas uppehälle. Någon form av övervakning eller kontakt med de här araberna förefaller det ha handlat om. Ingen av de här har sen i efterhand heller kontaktats eller så att säga åkt dit för att man har haft något samband, utan de försvinner ut ur undersökningen så att säga. Får jag bara fråga dig, Magnus, menar du på, med allt det här du berättar, att det finns ett samarbete mellan någon i arabvärlden och den israeliska staten eller säkerhetstjänsten för dådet 9-11?
Vi kommer dit. Jag tror att det är ganska uppenbart att det är ditåt vi drar. Så att det kan jag väl utan att, så att säga, avslöja för mycket. Att ja, här finns det någonting. Och det vi kom fram till att ja, det är uppenbart att här visste israelerna om väldigt mycket. Men det bollen gör och säger det är att det är mer än så. Och jag vet inte om du har kanske lite svagt ljud, Thomas. Om du... Jag säger det bättre om jag gör så här. Ja, jag tror att det är lite okej, bättre. Det, lite för det jag sa innan, det var ju det att det finns alltså ett samarbete, troligtvis då enligt författaren, till att ett samarbete mellan den israeliska säkerhetstjänsten och någon i arabvärlden. Mm. Ja, det är ju så långt vi i praktiken kom med våra konspirationsprogram senast, men bollen går alltså längre än så. Han menar att det finns en planering som har pågått under mycket lång tid, ända sedan slutet av 70-talet, från israelisk sida att genomföra det här dådet. Varför? Ja, det är ju motivet är precis det som vi kom halvvägs på då, att vi har konstaterat att några väldigt inflytelserika människor som av allt att döma har utgjort den etablerade makten i Israel, och det är en stor majoritet som har likartade åsikter. De vill inte ha en tvåstatslösning, utan de vill ha någonting som Ben Gurion, ska vi kalla honom för Israels statens grundare kanske till och med. Men han har i sitt tal, vilket år var det? Får vi se, det är 56 tror jag. Skälet för att starta Suezkriget 1956, det är enligt hans tal att återinstallera ett stor Israel, kung Davids och Salomons rike, inom dess ursprungliga historiska gränser. Och dessa anges då enligt de texter man då förlitar sig på vara då delar av Egypten, inklusive Sinai och norra Egypten ner mot Kairo, hela Jordanien, stora delar av Saudiarabien, hela Kuwait, Irak söder eller väster om Eufrat, hela Libanon, hela Syrien och stora delar av Turkiet samt Cypern. Det är det rike man gör ett slags heligt anspråk på. Och det här är alltså ett tal som är fullt officiellt och tillgängligt för var och en som vill ta del av det. Och det är på fullt allvar, det är inte någon som säger det här som så att säga inte har makten i Israel, utan tvärtom, det är på dessa villkor som Israels grundläggare bygger sina anspråk. Är inte detta mycket märkligt att ha ett sånt storhetsvansinne, om det nu här skulle vara sant? Och låter inte detta ganska orealistiskt egentligen med tanke på Israels storlek redan från början? Jo, jag kan hålla med dig om det, och det är någonting som gör att det där kanske inte är det man ska nämna först om man vill övertyga någon, men det här är alltså uttalande från honom som jag tror att vi ändå ska ta på allvar, så tillvida att många människor i den etablissemanget i Israel, så att säga, de har haft det här motivet. Sen är det så att inte långt därefter så upprättas en plan som heter Oded-Ginon-planen. Och den planen är döpt efter den här Oded-Ginon då, som inte riktigt säker på exakt vem han är, men det är någon som då har gjort en utredning här åt en masterplan för hur man då ska dominera Mellanöstern. Och den planen, den går ut på, vi ska se vad det är för datum, ja, den översätts faktiskt inte förrän 1982 till engelska, men den är äldre så vitt jag förstår på hebreiska, och det är så då att den går ut på att man ska på olika sätt splittra arabvärldens länder i mindre småstater. Man ska se till att efter olika skiljelinjer avseende religion och stamtillhörighet och så vidare försöka få ner alla de större arabstaterna till betydligt mer lätthanterliga enheter som då blir splittrade och på olika sätt mer lätta att hantera för Israel. Så men den är det inte här... så, Magnus, att det är samma sak som för i Europa idag?
att de försöker söndra och splittra Europa på samma sätt. Om det nu här stämmer att den här planen har funnits. Man kan säga att den, inte svara på det. Men, det är ingen av oss som egentligen kanske kan, utan det här är uppgifter då från Bollin och det där var från hans föredrag. Och den planen är, precis som du anmärker, extraordinärt lik balkaniseringen. Det kallas för balkanisering faktiskt. Det här är ju precis enligt vad som har skett med Jugoslavien. En uppsplittring då i småriken. Och vi kan väl lämna motivet därhen för ett tag, men vi kan konstatera då att det där är det som sannolikt ligger bakom varför man vill göra det här. Sen är då frågan, för man ska ju alltid när man då försöker undersöka ett brott så måste man ju undersöka, har man haft medel att göra det här? Och modus operandi, är det här någonting som liknar någonting man tidigare har gjort? Och sen får man då titta på indicierna. Hur ser de ut? Vad är det som så att säga ligger bakom varför Bollin skulle kunna ha rätt? Och börjar man med det här med, ja, vi kan börja faktiskt med den här listan på saker som Israel faktiskt redan har gjort. För, alltså det här är verkligen svårt att ta till sig, det måste man förstå. Oerhört svårt att ta till sig, för det är alltså en false flag som man definierar. Alltså man försöker att skylla på någon annan när man då begår en krigshandling mot sina egna allierade, måste man ju säga. Och det är svårt för oss, de flesta, att tro att någon kan vara så över jävligt ond så att de offrar, som det då blir, resultatet är ju 3000 människor som dör huvudsakligen då i World Trade Center. Att man gör det för något politiskt mål när det handlar om sina egna allierade, det verkar väldigt svårt att tro. Men då är det så att Bollin redovisar alltså ett antal sådana här false flag exempel, och ett av de allra första är faktiskt redan före bildandet av den israeliska staten. Det är alltså den här bomben som då sprängde King David Hotel i Jerusalem 1946. Och de som befinner sig på det här hotellet är då huvudsakligen britter, brittiska officerare. 93 stycken av de här dör. Och varför den här sprängningen sker är beroende på att man har då samlat indicier mot en mycket stor andel, eller kanske alla, av de israeliska ledarna då, som bevisar att de har deltagit i olika former av terrordåd. Och den som leder den här operationen är ett namn som jag tror att många känner igen. Han hette Menachem Begin, och Menachem Begin är alltså precis samma person som sen då blev premiärminister. Det kan förtjänas att konstatera att det här är idag inte någonting alls som är kontroversiellt på något sätt, utan tvärtom. Man firar årsdagen av bombningen av King David Hotel, och så sent som 1900, jag vet faktiskt inte vilket år det var, men det står i boken någonstans att nuvarande premiärminister Netanyahu har varit med på en sån här firande av årsdagen av det här terrordådet. Det finns också citat från Menachem Begin där han tillfrågas hur det känns att vara, ska vi säga, terrorns fader i Europa, tror jag, eller förlåt, i Mellanöstern, säger nog reporten. Och då svarar Begin med ett triumferande, vadå, i Mellanöstern? Du menar i hela världen. Så han är mycket stolt över sitt ursprung som då terrorist, och att han då har utfört det här dådet där oskyldiga människor, får man väl säga då, har dött. Men det här är bara den första i en lång rad. Det andra är för oss svenskar faktiskt ännu mer intressant. Det är nämligen Folke Bernadotte, som jag tror många känner igen namnet på, men som kanske inte exakt vet vad han hade för gärning. Det är alltså en medlem av den svenska kungafamiljen som åkte ner för att mäkla fred efter kriget då, som hade kommit som ett brev på posten när Israels existens då godkänns i FN.
det här var man ju emot från arabsidan, och många araber uppfattade det här som fullständigt groteskt med tanke på att det redan bodde araber i det här området. Om de kallades palestinier eller inte spelar faktiskt ingen som helst jäkla roll. De hade bott där sedan 2000 år eller någonting sånt. Och att man då bara gav bort större delen av deras land var sannolikt någonting som även vi svenskar hade tyckt illa om någon hade gjort mot oss. Så man kan väl förstå att de var ganska upprörda. Och det som då händer nu, det är att den här Folke Bernadotte, han åker ner och konstaterar att det går ju inte att lösa det här om vi inte börjar med att låta de palestinier som nu har fördrivits från sina bosättningar få återvända dit först. Och sen kan vi börja prata. Det var hans inställning. Det var en inställning som var fullkomligt oacceptabel från sionisternas sida. För den sionistiska grundtanken var ju redan från allra första början och mycket medvetet så att man kunde inte acceptera att de här palestinierna bodde kvar i det här landområdet. Det innebar att han avrättades i ett uppmärksammat mord, som också det är fullt så att säga officiellt att de som genomförde det här, det var den så kallade Sternligan, och den leddes då av Yitzhak Shamir, har jag för mig, ja. Och vi ska också hålla reda på en gubbe som heter Benjamin Emanuel som då var med i den här Sternligan. Lite intressant att se då hur det här dock beskrivs när vi då tittar på vår kära gamla Wikipedia, som då är sanningssägaren i alla sådana här avseenden som ni vet. Där står det då visserligen att det är riktigt att han blir avrättad, men Sternligan nämns inte med namn, utan det står Lehi. Och sen om man då för pekaren över där, så får man veta att Lehi kallades för Sternligan i pekoral mening då, alltså nedsättande betydelse. Det står inte någonting om vilka Sternligan bestod av, men det är alltså Yitzhak Shamir, som också han då så småningom blir en av Israels premiärministrar. Det skulle vara lite intressant att veta vad kungafamiljen anser om det här idag, om de överhuvudtaget känner till någonting om det här. För det är också en till grej här som jag tycker är av intresse, som är så, alltså det är ett sånt förnedrande övergrepp när Israel sen väljer att ge Folke Bernadotte en hedersbegravning enligt alla ceremonier, konstens regler. Som jag måste säga att det är för mig ger viss känsla av äckel. Men det är i alla fall så man gör, och Folke Bernadotte går i graven utan att ha lyckats då på något sätt förmedla fred. Sen kommer Lavon-affären 1954, och det är då mot postkontor bland annat i Alexandria. Det är mot någon biograf eller teater där engelsmän ofta går, eller dit de går engelsktalande, och det är någon amerikansk informationscenter. Man skickar brevbomber och lite annat, och det är totalt sett det är några som dör. Både egyptier och engelsmän och britter, eller engelsmän och amerikaner. Och det här kallas då för Lavon-affären, därför att det här blir ju då avslöjat så småningom, men inte erkänt av Israel för en stund senare. Och de som är med då, det är den här Lavon. Han var då, om jag minns rätt, utrikesminister, möjligen försvarsminister. Den som genomfört det heter Benjamin Givli, som var översten. Och sen har du Ben-Gurion igen, som är med i det här och känner till allting. Och så har du en man som vi, många av oss känner igen namnet på, som heter Shimon Peres. Känd då från den socialdemokratiska, alltså vänsterdelen, och Ben-Gurion hörde ju dit också, i Israel. Vilket är intressant av det skälet att det är väldigt många av oss som fått för oss att alla sådana här strävanden hör till den ultraortodoxa högerns agenda. Det är de som driver sånt här. Vilket bara delvis alltså stämmer, för det är mycket riktigt så att Likud, som då är Netanyahus parti, det är ett parti som har grundats efter att en gång ha varit
en terroristorganisation, nämligen Irgun som den hette, och som då så småningom bildar då den här politiska grenen på samma sätt som man i Irland hade då ett IRA och ett Sinn Féin. Så hade man alltså en egen gren för detta. Men som sagt, det här var stor politisk enighet kring. Det var inte bara högern, utan här har vi alltså företrädare för de som ledde Israel inledningsvis. För det var ju ett mycket socialistiskt land under en lång tid, och det var vänstern som hade makten under en lång tid i början. Det har inte spelat minsta roll för inriktningen när det gäller den sionistiska ideologin och så att säga kampen mot araberna som man då har drivit. Ja, och sen kommer ytterligare en sån här operation 1962, så handlar det om att man då är inne och mördar tyska forskare som hjälper det egyptiska försvaret. Det är en brevbomb där 5 egyptier stryker med och minst en tysk forskare försvinner. Och det här är ju för att då på olika sätt skrämmas. Och det intressanta med den taktiken, det är att den blir självuppfyllande. Det är nämligen så att de här Shimon Peres och Ben Gurion och Levon, det är det partiet kan man säga som deras mer extrema sätt att hantera deras strategi, det är den som går vinnande ur striden. För det är så att det fanns vid den här tiden för Lavonaffären, så var det en annan premiärminister som hette Charette, som hade en mer moderat policy kan man säga. Han var också sionist, men han ansåg inte att man skulle på det här sättet då tvinga eller skrämma eller på olika sätt genom terror då få sin vilja fram. Men han förlorar. Det är alltså det här gänget som vinner. Det är deras åsikter som kommer att bli styrande för framtiden. Och det är genom den här Charettes memoarer som mycket av den här informationen också kommer fram. För den är ju då inte så offentligt lätt att få tag på annars. Sen har jag bara frågan, Magnus. Är allt detta, jag har varit tysk ganska länge, men är allt detta ett sätt att bedriva försvarspolitik genom att vara offensiv på det utrikespolitiska planet, genom att försvara sig genom angrepp innan någonting händer? Är det så man ska förstå det här? Det måste man nog göra, antar jag. Det är ju så att vi vet att araberna runt omkring var oerhört fientligt inställda. Man hade inte någon, sett ur israelisk sionistisk synvinkel, ansåg man sig inte ha någon möjlighet att göra upp så att man hade en fredlig uppgörelse. Givet att man själva ville i praktiken nå en lösning där hela Israel blev, där den egna etniciteten, alltså den judiska etniciteten, helt och hållet dominerade. Men hade man haft en mer försonlig ton från början och sagt då att vi nöjer oss med att dela det här med palestinierna, så kanske man inte hade gjort det här. Alltså det fanns ju en falang som Charette då bland annat, som företrädde den här, som då menade att det skulle kunna ha gått att komma fram en annan väg. Men den stora majoriteten av de här företrädarna för den sionistiska grundtanken, de ansåg inte att den vägen var framkomlig, och det är ju möjligt att de hade rätt. Det här är ju en av de stora konfliktlinjerna som vi har i världen, kanske den viktigaste. Och den har bevisligen i alla fall, efter att man då har gjort några inledande drag, cementerats på ett sådant sätt att den har blivit allt svårare och allt mer. Om den inte var olöslig från början, så kanske man kan säga att den med några sådana här drag så har den blivit det. Vi har gjort program tidigare här om Hamas och den här attacken den 7 oktober, och jag tror att vi behöver inte gå riktigt så långt. Jag ville bara beskriva att det som är viktigt här nu, det är för att förstå att det faktiskt ansågs som fullt legitimt och möjligt bland israeliska företrädare, både högt upp i politiken och inom militären. Och alltså inom underrättelsetjänsten då, Mossad, så fanns det en både acceptans och förståelse för att false flag-operationer mot sina egna allierade, det var ett medel som både fungerade och som man hade ansett legitimt tidigare. Det här är ju inte så många döda hittills som vi har räknat, men det är så att man sen
vid sänkningen av USS Liberty 1967, då är det faktiskt 300 som stryker med amerikanska spaningssoldater, kan man säga. Det var ett obeväpnat skepp där man satt och ägnade sig åt signalspaning. Och det här sänker Israel därför att under det här sexdagarskriget, kriget 1967, där Egypten och Syrien och förvisso också Jordanien var med och försökte besegra Israel, där hade man vid den här tidpunkten en intention att lura de här båda, Egypten och Syrien då, att fortsätta kriget trots att Israel hade ett mycket stort övertag. Och det ville man inte att amerikanerna skulle få reda på, för man tänkte att de kanske hellre skulle vilja ha fred innan Israel hade kunnat då etablera ett övertag. Det var också så att man hade genomfört ett krigsbrott. Man hade nämligen avrättat 1000 egyptiska soldater efter att de hade kapitulerat. Och det var också någonting som man då ville hålla för sig själva. Sen var det ytterligare något argument som jag inte kommer ihåg nu, men poängen var den att man ville att varje man på det här skeppet skulle gå under, och man siktade alltså på de som satt i livbåtar, men man lyckades inte döda alla. Och de överlevande har alltså dokumenterat och berättat om att det här genomfördes. Och så sent som, jag tror det är 2006, nästan, vad blir det, 30 år senare, 40 år till och med, så har man då alltså bestämt sig för att man då till slut kan erkänna att man gjorde det här. Så det är återigen bekräftat, men i inget av dessa fall så är det så att man har gjort en stor sak av det efteråt, vare sig från Israels sida eller från USAs framförallt då, för det är de som har blivit angripna. Och alltså man har en lång sån här historia. Man har angripit marinsoldater som Reagan skickade dit 1983. Det blev 241 döda. Israel kände till precis allt som förbereddes av angrepp här. Och det är möjligt att Israel inte själva hade initierat det, men man kände alltså till allting. Och det är dokumenterat i en bok som en israelisk militär har skrivit. Men vad är det som gör att allt det här leder fram till det som händer 2001 då? Ja, men alltså det du och förhoppningsvis flera som lyssnar på det här måste konstatera, det att det här är inte så främmande. Det är inte ett dugg främmande för israelerna att göra det här. Och det öppnar upp när man väl börjar förstå att de faktiskt kan göra såna här saker. Då blir det möjligt att börja fundera, var det praktiskt möjligt? Var det så att man genomförde det här på riktigt? Ja, det var i alla fall så att man kan konstatera att men de hade inte moraliska tvivel på att de ändå hade rätt att göra så här. Och det var det viktiga. Sen, ja, vad är det då som då vi kan se som händer sen, som ger oss indicier för att det här faktiskt är på det sättet? Och då skulle jag säga att en av de första grejerna som faktiskt då, jag hade inte hört den tidigare, men det är så att Bolin tar upp en sån här tidig messenger-app som heter Odigo. Det är då en app som då kunde, om man ville, så kunde man skicka meddelande till väldigt många människor, även de man alltså inte kände men som delade det här nätverket, så kunde de få meddelanden. Och via Odigo så kommer det ett meddelande som varnar för en mycket stor terrorattack bara någon timme innan det första tornet, planet flyger in i det första tornet här. Vad var syftet med detta, att de skulle få reda på detta? Någon har alltså givit en varning ungefär på samma sätt som en del ger varning för att det finns en bomb på skolan som kommer gå av vid den och den tidpunkten. Varför man gör det, ja, det är ju en bra fråga, men ofta handlar det om att man vill varna människor från att slippa undan det här, såklart. Och då är det så att den, ska vi säga, konspirationsteorin här, den handlar alltså om att eftersom det här var en israelisk attack, så är det också så att man då varnar sina egna. Det är ju så att i World Trade Center så jobbar det en väldig massa människor som är av etnicitet B, och även en del som då har dubbla medborgarskap.
att man då på något sätt ville få dem att klara sig är ju en möjlig, i alla fall, hypotes. Det som då så, händer... Så alltså här, Magnus, mm. att egentligen är det Israel som ligger bakom attackerna 2001? Ja, det är det jag säger. Det är den slutledningen jag drar efter det samtalet som jag har lyssnat ganska. Det är den slutsatsen som jag utgår ifrån att man drar efter att man har fått den här informationen. Men för att klargöra vad som gäller med Odigo, för det är ju då enligt, om du går in på Wikipedia som då som alltid då står för sanning och rättvisa och naturligtvis bara har sanna saker att säga. Nu är jag ironisk, men jag hoppas att ni som gör det ändå tittar där, för jag tittade där själv och jag konstaterade då att det står ju att Odigo finns eller fanns och att det mycket riktigt var ett israeliskt företag och att det här spreds före då 9/11, det är också riktigt. Men då hävdar man att det här budskapet gick alltså till någon som någon av företagets kontor, inte i New York utan i Israel till att börja med. Och att det inte angavs någon plats för det här dådet. Och så kan det ju möjligen vara. Det är bara det att de som då ger oss den här informationen, det är då de som heter Anti-Defamation League, ADL. Och ADL har gjort sig mer eller mindre ökända för att inte dela med sig av sanning, utan de vrider på den lite si och så. Till att börja med så vill jag då hävda att när jag läser den artikeln som det då är på Wikipedia som man då avfärdar det här med, så är det väldigt svårt att förstå varför börjar de med att ifrågasätta uppgiften om att det är 4000 alltså judar då som skulle jobba i World Trade Center. Varför vill man ifrågasätta den uppgiften? För det gör man och man försöker få det att låta som att det själva verket var människor som ringde in eller hörde av sig som då försökte få reda på 4000 personers varande och görande om de fortfarande var vid liv. Och det är ju inte samma sak som att det var 4000 som jobbade där den här dagen. Poängen är den att om du tar befolkningen i New York och så delar du den med eller den judiska befolkningen i New York, den är ganska exakt, eller var då 2001 ganska exakt 10% av den totala befolkningen. Man har alltså, det är där den största koncentrationen av judiska personer finns i USA. Och om du då utgår ifrån att det jobbade ungefär, eller befann sig ungefär 50 000 människor i de här tornen, vilket är också en uppgift som då är rimlig, ja då är 4000 personer faktiskt exakt vad man kunde förvänta sig. Det är snarare så att det är lite för lite. Det skulle kunna ha varit 5000 personer. Jag sitter förstår du vad jag är ute efter? Ja, absolut. Jag sitter och läser på Wikipedia. En betydande andel av de döda, ungefär 1344 människor, var det som blev fångar i de översta delarna av det norra tornet. Ja, det är äpplen och päron att jämföra det, utan nu pratar jag dels om den judiska andelen av New Yorks befolkning, och jag kan föreställa mig lätt att i den här, där du hade då ett stort andel, mycket stora, framförallt finansiellt inriktade företag, där vi vet att väldigt många inom den här etniciteten arbetade, så kan jag mycket väl tänka mig att det var en högre andel med denna etnicitet som jobbade bland de här ungefär 50 000 människorna. Så alltså, varför överhuvudtaget ifrågasätta antalet totalt som skulle ha befunnit sig här? Jo, det finns ju ett möjligt motiv, och det är om det antal som dör av just som har just den här etniciteten, om det antalet är väldigt lågt, då förefaller ju det som om den här varningen som nu går ut faktiskt har gått fram till just den här etniciteten. Det är så att uppgiften om hur många som faktiskt har dött, den har då enligt Wikipedia igen, den sätts till några olika uppgifter, och det är som mest 240 personer. Och då skulle man ju ha ungefär den här proportionen, och då blir ju 4000, varför är det någonting som man behöver invända mot? Men 240 personer är, när man sedan tittar på källläget, så är det alltså så att det saknas källa.
Det finns ingen källa på den uppgiften. Den är påhittad. Och det här är så vanligt i Wikipedia att citation is missing. Alltså det finns helt enkelt ingen källa. Och då blir det ju så att möjligen så har vi betydligt större anledning att tro på Bolin som säger att på den här minnesplattan där man då skriver ner namnen på de drygt 3000 som dog så finns det faktiskt bara 4 personer som är av etnicitet B. Och det talar för att det faktiskt gick ut. Även om det kanske är fler totalt sett så kan det ju vara några till som man inte har lyckats fastställa vilken etnicitet det är eller som det inte kommer fram. Men det är fortfarande så att det är en mycket, mycket anmärkningsvärt låg siffra som talar för att det här faktiskt var ett meddelande som gick ut till de som då tillhörde den här etniciteten just därför att meddelandet i sådana fall antagligen gick ut på hebreiska. Och i sådana fall var det de som hörde det här och hörsammade det och på något sätt lyckades ta sig ut i förväg. Det är i alla fall den teorin då som Bolin driver och det sättet man har försökt att förringa det här eller som man säger debunk, det är inte ett sätt som övertygar på något sätt utan tvärtom. Man har ju, skulle jag säga, om det nu var på det viset som ADL då hävdar eller Wikipedia hävdar, att det här gick ut till en arbetsplats i Israel utan att man ens har angivit att det var New York som det här skulle hända. I Israel har du så mycket attentat så att jag kan inte förstå varför man överhuvudtaget tog någon som helst notis om det här i sådana fall. För mig blir det skulle aldrig ens ha kommit upp som en teori om att det handlade om New York, om det hade varit så. Så jag tror helt enkelt inte på det. Jag tror att det är ljug. Finns det någon som har kvar ett sms eller något liknande av vad som har gått dit? Alltså FBI fick ju information om det här. Och det gick alltså vidare så att man då behandlade den här informationen. Och man försökte då söka fram vad det var för IP-adress som hade skickat det här budskapet. Efter det så har locket lagts på och ingen har sagt vad detta ledde till. Det är alltså inte så att det är en färdig utredning utan det är där det stannar. Jag tycker det är mycket märkligt men det är kanske bara jag som tycker det. Jag tror att du är inte ensam om att tycka att det är konstigt. För det är konstigt. Alltså det borde man naturligtvis undersöka va? Nej, för jag tittar här på, när det gäller Osama bin Laden, jag tittar här på det första offentliga framträdandet från Osama bin Ladens sida den 16 september 2001. Då hade han gjort ett uttalande i tv-kanalen Al Jazeera. Jag vet inte om du har kikat på det kanske, eller? Och då säger Osama bin Laden följande. Jag betonar att jag har inte utfört den här gärningen. Och denna har förmodligen utförts av individer med egen motivation. Så att han skulle inte vara inblandad. Och sen har vi ett annat framträdande från Osama bin Laden den 28 september i Daily Amat. Och där säger han, jag har redan sagt att jag är inte inblandad i 11 september-attackerna i USA. Som en religiös troende försöker jag undvika att ljuga. Jag saknade kännedom om attackerna. Jag anser inte heller att dödandet av oskyldiga kvinnor, barn och andra människor är goda gärningar. Sådana gärningar är förbjudna även i krig, säger han då. Och detta var den 28 september 2001. Ja, det där är ju intressant framförallt av det skälet att jag tror väldigt många inbillar sig att Osama bin Laden och Al-Qaida har tagit på sig dådet. Men det har han alltså inte gjort och sen kan man ju på alla sätt ifrågasätta om allt det där han säger skulle vara sant eller inte. Men normalt sett får vi utgå ifrån att terrororganisationer som skryter om sina dåd regelmässigt mer, tar på sig mer än vad de egentligen har gjort och att de skulle välja att säga att de inte tar på sig någonting som de faktiskt har gjort. Det går ju rakt emot hela filosofin. Så att det är nog mycket, mycket sannolikt att Osama bin Laden åtminstone inte ljuger när han säger att detta har han ingen kännedom om eller skulle påstå att hans organisation har gjort. Det är så,
också att när det gäller den här personen som man då anklagar för att vara mastermind bakom 9 september dåden, han hette Khalid Sheikh Mohammed och kallas för KSM. Han har då under lång tid suttit på Guantanamo, och i april 2011 så bestämmer man sig för att inte låta honom framträda i en öppen rättegång, utan man bestämmer istället att han ska dömas av en militärdomstol, varifrån vi då i det rättsfallet alltså bara har ett skriftligt referat. Och där säger han att han inte är beredd att svära på det som han kommer säga, men att det då i och för sig inte betyder att han kommer ljuga uttryckligen. Men han tar då sen på sig ansvaret för det här. Det är vad man får fram. Det är bara det att det här är alltså inte Khalid Sheikh Mohammed. Det har man då väldigt klara bevis för i andra sammanhang. Det är nämligen så att den som sitter inne, han heter lustigt nog Kudos. Det är en helt annan person och han har ett utseende som är helt annat. Khalid Sheikh Mohammed, han dör redan 2002 i Karachi i Pakistan i en polisräd. Och det är så att hans fru och barn identifierar honom och tar sen i långa och påfrestande förhör med FBI. Och dessa resulterar då i att man till att börja med låter dessa alltså då identifiera just den här personen då och konstatera att han är död. Men icke desto mindre så är det så att man sen påstår då alltså att det är honom man håller fången. Och då är det så att man har ändå någon eller ett par bilder på den här personen som då egentligen heter Ahmed Abdul Kudus. Och det råkar vara så att den här mannen, KSM, han har en bakgrund där han har vistats i USA och undervisats där. Och den här undervisningen ger honom dels en ganska hyfsad engelska, i alla fall en bra mycket bättre engelska än den engelska som den här Kudos-killen då pratar. Och det är dessutom så att det finns personer som bedrev undervisningen där KSM befann sig. Och bollen har visat upp foton av den här ganska fetlagde Kudos för då hans undervisare. Det handlar bland annat om en professor som då blankt har avfärdat att det kan röra sig om samma person. Så där har vi ju en väldigt tydlig identifiering som visar att man helt enkelt håller igång någonting som inte stämmer. Hade det varit så att man hade låtit den här KSM vittna offentligt, så hade ju risken varit mycket stor att inte minst den här typen av sanningar hade kommit fram, som vi här då antyder, nämligen att Al-Qaida inte alls var ansvarig för det här. Och det är ju någonting som man nu har valt att spjärna väldigt hårt emot att på något sätt visa. För det går inte. Det är alltså rakt emot det narrativ som man har byggt upp. Jag ser en annan sak här på Wikipedia. Och det är att den före detta vicepresident Dick Cheney uttalade 2006 att det inte fanns bevis för att Osama bin Laden låg bakom 11 september-attackerna. Och då är min fråga ganska så uppenbar, misstänker jag. Varför gör man ett sök efter Osama bin Laden? Fångar honom senare och tar död på honom enligt de uppgifter som finns. Och sen visar man inte upp bilder på en död person. Sen påstår man att man har slängt delarna i havet så att man ska kunna få någon plats att vandra till i någon form av grav för att kunna hedra honom. Det är ungefär samma sätt som man har gjort med många andra kända personer som man har tagit livet av, fast i olika sammanhang. Ja. Och jag vet ju inte vad jag ska tro, för jag tar inte parti för någon sida, utan jag bara lyssnar, intervjuar och så får man se vad som dyker upp av de här samtalen man har. Men vad säger du om detta? Varför jagar man Osama bin Laden? Jag tror att vi ska gå in på ytterligare en fråga i alla fall som vi hinner med innan. Vi kan ju inte ta allt på en och samma. Men varför man har gjort så här, det handlar alltså om det här motivet som jag då har nämnt. Det är det som är bakomliggande. Att man skulle ha
påbörjat det här så långt i förväg som vi pratade om nu här, eller jag nämnde och som Bolin då skriver om. 20 år i praktiken skulle man ha planerat det här. Det är alltså en före detta chef för den inrikes underrättelsetjänst som man har i Israel som heter Shin Bet. Men poängen är den att han sitter då och biktar sig för en amerikan som är på alla sätt positivt inställd till Israel. Det här är i Israel, så att det här är ett möte som inte på något sätt är någon form av förhör eller någon alltså dålig stämning, utan det här är mellan vänner. Och han passar då på tillfället att förklara för den här amerikanen att han är övertygad om att det kommer att bli så så småningom att man från muslimsk sida kommer att begå ett terrorattentat mot USA. Därför att man anser att USA är då symbol för den frihet som man inte tycker om, och något annat motiv där som han får ihop det. Och det här är alltså då 1980, alltså det är mer än 20 år före det att attacken händer. Och han är så specifik så han säger att det som de kommer att rikta sig mot och det som kommer hända, det är sannolikt att det blir då en bomb mot New Yorks högsta byggnad. Sen namnger han World Empire State Building istället för World Trade Center, men det är alltså närmast på pricken det som sen då händer 20 år senare. Och det här är egentligen återigen ett exempel på projicering. För det finns ett slags motiv till att vilja berätta om det här som vi då skulle kunna förutsätta att han då vet mer om än vad han säger. Och det är alltså helt enkelt att på det här sättet så bygger han upp ett narrativ som när det väl händer då 20 år senare så har vi ju förberetts på att just detta skulle kunna hända. Han är alldeles för exakt för att man ska tycka att det känns rimligt att just detta händer, enligt min åsikt. Och det är i alla fall någonting som då aldrig någon har ställt frågor kring. Det här är ju en person med oerhört stort inflytande. Han är alltså en av Israels mäktigaste män och sysselsätter sig med just den här typen av verksamhet. Så amerikanen som lyssnar på det här får ju en känsla av att det här är mycket, mycket troligt. Att det är då ett hot som föreligger. Och det är därför han också kommer ihåg det här och kan vittna om det här då långt senare efter att 9/11 har inträffat. Hur ser diskussionerna ut i USA kring de uppgifter du berättar nu, typ Bolin här? För att jag läser ju här också återigen från Wikipedia i videon från 2004 där Bin Laden tar på sig ansvaret för attackerna. Hävdar han att hans motiv till attackerna, det var att återställa frihet i vårt land och straffa förövarna samt att skada USA ekonomiskt. Då menar han troligtvis stödet till Israel som då ger sig på deras grannländer, misstänker jag. Och sen George W. Bush sa där i ett tal att attackerna inte var terrorgärningar utan krigsgärningar. Mm. Och de hävdade då inom Bush-administrationen att Al-Qaidas motiv, det var att de hatade amerikansk frihet och demokrati. Och då är min nästa fråga, vem är det som fyller på de här uppgifterna på Wikipedia? Mm. Det står inga direkta källor om var de här grejerna kommer ifrån överhuvudtaget. Och då är nästa fråga, vem är det som, alltså, vad vill man åstadkomma med den här typen av information? Det är ju många frågor, men vem det ofta är som fyller i Wikipedia, det, när det gäller sådana här frågor så är det och har varit väldigt ofta personer med en anknytning till ADL, det vill säga Anti-Defamation League, som är då motsvarigheten till svenska Expo kan man säga. Det är deras enda enkla syfte att försvara alla angrepp och hot mot Israel, och det är alltså en sionistisk organisation kan man säga, och man försvarar då allting som gäller etnicitet B och etnicitet Bs rättigheter. Sen är det så då att det du nu tar upp som jag då tycker är intressant här då, det är ju att det som händer efter 9/11, det är alltså att hela den här fredsprocessen som långsamt men säkert har vandrat på mot en tvåstatslösning, den vänds då alltså i sin helt om. Från 9/11 så raseras den i sin helhet. Det blir aldrig
några bra samtal mer efter detta. Och det här är ju naturligtvis direkt härligt eftersom man då utlyser, jag tror att det är redan i november som George Bush då drar igång det här kriget mot terrorn. Och det här kriget mot terrorn har ju i praktiken pågått sedan dess. Men det inleds faktiskt något tidigare kan man säga, eller det, man drar upp riktlinjerna för det här något tidigare. Och då är det två grupper, och det här kan man se i den här videon som gäller föreläsningen, för han tar inte upp det här på i boken. Men det handlar alltså bland annat om de som sen blir... De heter Ashton Carter som var försvarsminister i Obamas regering 2016 och sen John Deutsch som är före detta CIA. Och sen en person till som nu glömde jag, hans Phillips någonting, som skrev rapporten, han har en namn på sätta, som skrev rapporten som då utmynnade i den rapporten som gäller 9/11. De här tre skrev ett dokument som då handlade om att man då borde inleda någon form av bemötande av, vi ska se, det finns alltså en artikel i Foreign Affairs 1998 som har en rubrik som heter Catastrophic Terrorism Tackling the New Danger, och han, den tredje här, heter Philip Selikov. Alla de här är naturligtvis av etnicitet B, kan man väl påminna om, och det är ingen slump, utan det här är då ett sätt att förebåda att få USA att vara beredd på att man nu måste börja bemöta terror. Och den här terrorn har ju fram till 9/11 varit mycket begränsad, ska man ha klart för sig, i västländer i princip ingenting. Så det är först efter 9/11 och i och med 9/11 som det här kommer igång. Sen har man då, och för övrigt ska då nämnas att alla de här tre personerna, de jobbar då i ett företag som heter Global Technology Partners. Och det är ett företag som är Rothschild-ägt. Rothschild har ända sedan bildandet och eller ända sedan påbörjan att man skulle då, det här Balfour-avtalet som skrivs under första världskriget, redan då hade man intresse i regionen som då rörde oljan, och då var det Iran och de oljetillgångarna som fanns där som Rothschild då ville få hjälp att hitta ska vi säga, militärt stöd för om det behövdes. Sen kommer då den här planen som jag beskrev som handlade då om att den här Jinon-planen som kom, som då handlade om att dela upp de olika arabstaterna i små länder. Det är en plan som skulle passa Rothschild som hand i handsken också, därför att Kurdistan skulle ju då bli en av de här små länderna, och där äger Rothschild alla oljeprojekt. Sen kommer det även då år 2000, bara nästan exakt på året, ett år före 9/11, så kommer en grupp som heter Project for the New American Century, PNAC. De kommer med ett dokument där man då hävdar att nu är det så att vi borde angripa Irak. Och det är alldeles oavsett om det sitter någon Saddam Hussein där eller inte. Vi borde angripa Irak, och vi borde genomföra, vi borde besätta landet med en mängd baser. Amerikanska baser ska upprättas i det här landet, och det här är då en strategi som de också motiverar så att det visserligen är en militär strategi som kan komma att ta tid att få acceptans för i den amerikanska befolkningen, men vi kan också tänka oss att om det händer någonting mer dramatiskt som ett new Pearl Harbor, då skulle vi kunna tänka oss att man snabbare kommer kunna få acceptans för detta. Det här sägs alltså ett år innan denna händelse sker i New York. Och de som ligger bakom det här, det är alltså familjen Kagan, och ingift då med Robert Kagan,
Det finns en bild här som ni får se. Det då, här sitter då Victoria Nuland som är då, eller har varit undersecretary i den djupa staten här och haft mycket stort inflytande bland annat i Ukraina. Men familjen Kagan är med stor sannolikhet just sådana som då med viss pekoral betoning kallas för kasarjudar. För Kagan eller Kagan, det är titeln. Man har tagit, familjenamnet är taget som den titel som den härförare eller kung eller vad man ska kalla det för hade bland dessa kasarer. Och den här familjen är då en mycket stark pådrivande kraft för de som kallas för neokonservativa i USA och som vill ha mera krig oavsett nästan var i världen man befinner sig. Och de har drivit på det här ända sedan dess. Att det inte är någon mer än Christopher Bolin som pekar på det här extraordinära sambandet. Precis som de här uttalanden från de här israelerna, The Dancing Israelis, som återvänder till Israel och i tv, israelisk tv, alltså öppet säger att de var där för att på olika sätt då bekräfta och beskriva det här dådet. Det är ju jättemärkligt. Det är märkligt. Det här borde naturligtvis vara en stor fråga. Och det borde vara en stor fråga, en stor dispyt mellan de här länderna kan man tycka. Men så är det alltså inte. Och skälet för det är ganska enkelt. Det beror ju på att Israel har, eller Israel-lobbyn ska man säga, har ett väldigt starkt grepp om säg så här, det finns fem skäl, fem väldigt goda skäl till varför det ser ut som det gör i USA. Och Israel-lobbyn, det är alltså de som sitter med enormt mycket pengar. Det är AIPAC som är en annan sån här organisation som etnicitet B har, som i princip gödslar pengar över alla människor som sitter i kongressen. Det är naturligtvis ett väldigt, väldigt viktigt skäl till att de gör som Israel-lobbyn säger. Men de skulle inte kunna göra det här om inte också det amerikanska folket är djupt duperade. Och då handlar det om en lögn som handlar om det heliga landet, att Israel är Guds rike på jorden och att etnicitet B då är det utvalda folket som man då ska förhålla sig väl till och inte får vara fientligt mot. Det är en sanning som man då tror sig finna i Bibeln, men den har alltså kommit genom en vantolkning av Bibeln som den här Schofield som vi har pratat om i tidigare konspirationsprogram, brännvinsadvokaten, har skrivit. Det är en väldigt viktig anledning till att väldigt många kristna i USA då upplever att de står på Israels sida oavsett vad som görs. Men sen har vi, förutom det, så har vi en föreställning om att Israel är någon slags systerdemokrati till oss i västvärlden och då inte minst då i USA. Som lite grann som en hotad art där nere i Mellanöstern ändå bekänner sig till samma värderingar som vi själva gör. Och det är också en lögn, därför att vi vet att Israel idag är en apartheidstat. Och en apartheidstat är per definition ingen demokrati. Men Israel har ju alltid hjälpt länder som Sydafrika med någon form av apartheidregim även där. Ja. Är det det du menar på händer här? Ja, det är exakt det jag menar, och det finns det här är ingen återigen, det är inget svårt att se eller få data om för den som vill. Det är så här, och man har skurit av palestinierna från varandra kan man säga också genom alla dessa murar och stängsel som man har då på Västbanken och i Gaza. Men jag måste ladda klart här med de här fem argumenten, för det här var alltså tre, va? Sen har vi två stycken till, och det ena är förstås förintelsen. Förintelsen som vi då av någon anledning först nu, tre generationer senare, förbjuds att ens diskutera omfattning och på olika sätt då ifrågasätta. Det anser man nu, tre generationer senare, vara så viktigt att det ger då ett genombrott i det som för oss annars borde vara väldigt viktigt som princip, nämligen yttrandefrihet. Och den oavsett. Om vi nu, jag ska inte då därför på något sätt utsätta mig för någon form av anklagelse om att jag förringar detta. Men vad man kan helt klart säga är att i den meningen att förintelsen är en myt, som alltså inte behöver vara sann eller falsk, men det är en myt som sammanhåller den här etniciteten. Det ger en mycket, mycket starkare sammanhållning inom den här, de som bekänner sig till den här religionen och som har den här bakgrunden, än vad man sannolikt kan hitta
någon annanstans. Och den ger också då en skuldbörda genom den ideologi vi har i väst, där vi har alltså fått den här woke-ideologin som har sagt då att vi har koloniala rötter och att vi har skuld för vad tidigare generationer har gjort. Och att den då i första hand naturligtvis drabbar tyskarna, men i andra hand är det germaner och i tredje hand så är det vita människor överhuvudtaget i väst. Och det har då gett alltid tolkningsföreträde för de som då tillhör den här etniciteten gentemot framförallt då de som då hör till de här grupperna som jag nämnde, då, tyskar, germaner, nordeuropeer och väst. Sen har du en till och det är 9-11. Det är den femte grundpelaren som det här bygger på. För 9-11 är ett uttryck som då har kommit i närtid och som har gett, ska vi säga, det är en slags rekonstruktion av förintelsen i ett sätt. Det har nämligen gett en reflex, kan vi säga, som gör att vi som då inte har utsatts för förintelsen själva får en bild, eller vi har på det här sättet fått en slags bild av hur man behandlar etnicitet B i Mellanöstern och att de här som då är judarnas fiender helt enkelt också är våra fiender. Det är meningen med det här attentatet eller attacken. Så att så långt tycker jag att vi kan gå i det här avsnittet och då kanske vi har täckt av i alla fall hälften av det som står i den här boken. Men det viktigaste kanske är kvar ändå, måste jag säga. Men jag tror att man måste ändå komma så här långt för att förstå att det ändå kan vara som jag säger. Väldigt många, de slutar att lyssna när man säger det här. Och det är så känsligt och svårt att tro på, så att man stänger av. Men om man lyssnar till hit så hoppas jag att man förstår att det kan vara så som jag säger och som Bolin då för fram i sin bok. Är det så? Jag tror att jag skulle behöva lite mer kunskap än så här, för att jag tar aldrig ställning till någonting när det gäller åsikter om hur saker och ting ska vara på ett visst sätt. Jag har jättesvårt för att se alla de röda linjerna, alla de röda trådarna, men dock är det alltid intressant att intervjua människor och låta folk under yttrandefrihetsprincip och uttala sig om allt som finns att prata om egentligen. Det är inte någon som begär att någon ska ändra uppfattning över en dag eller över ett samtal på det här sättet. Det är ingen som begär det, vare sig av dig eller av tittarna som då inte redan har sina uppfattningar klara. Det är oerhört sällsynt att folk byter åsikt. Men i mitt fall kan jag säga att jag var inte alls beredd på att få den här informationen i huvudet och jag hade definitivt en rakt motsatt uppfattning så sent som bara för något år sedan i stort sett hela den här frågan. Så jag har i alla fall bytt åsikt beroende på vad jag har fått veta och jag tycker att det är så det måste vara. Får man ny kunskap så måste man värdera sig sina egna åsikter och det betyder att man ändrar dem helt enkelt. Skulle man inte göra det på ny kunskap så är det ju faktiskt inte värt att ta till sig någon ny kunskap överhuvudtaget. Det är min... Mycket beror på vilket kunskapsparadigm man har byggt upp alla sina erfarenheter på, alla sina tankar, idéer. Det är en ganska lång process, kanske under 60-70 år. Så är det, och jag tror att mina uppfattningar, de grundlades efter det här kriget 1973, där jag var, då var jag 11 år och då uppfattade, jag identifierade mig som väldigt många andra med Israel, som den lille David mot Goliat, kan man väl säga då, att de här staterna runt omkring såg ju till ytan inte minst väldigt stora ut, de hade mycket större befolkning och de var fler och de gick ihop mot den här ensamma stackars lille killen och det kändes som väldigt väldigt tillfredsställande att den här lilla killen kunde då vinna mot de här. Det var ju någonting som han upplevde som hjältemod och starkt på olika sätt. Jag vill också påpeka då att bara för att man tycker illa om sionismen, för det är ju en ganska rimlig slutsats om man nu tror på det jag säger, så det betyder ju inte det att man är på något sätt positiv till muslimska kulturella särdrag, som att man då är, vad ska vi säga, man är misogyna och man är homofoba och allt möjligt sånt där. Det där är slutsatser som väldigt många drar. Bara för att du tycker dåligt om USA behöver du inte tycka att Ryssland är bra, till exempel. Det kan finnas fel med både Ryssland och med Ukraina, till exempel. Fel med både Iran och Israel.
Så att det är den här mer nyanserade synen som jag tror och hoppas då att folk kan få. Och det som har varit, det har varit en fullständigt ensidig, alltså fullständigt kolossal indoktrinering av oss i väst för att tro på det motsatta perspektivet. Det är bara sån information vi har fått i princip. I princip så är det så. Människor till vänster har ju då tagit till sig lite mer och lite annat. Så där har man kanske kunnat vara lite mer öppen. Men har man stått till höger så har det varit väldigt svårt att se någonting positivt med någonting som har varit Israels fiender. Och därför så har man sett Israel som någonting bra. Det tror jag är det naturliga. De som tittar på de programmen som jag är medverkande i, de inser också att ibland behövs det inte ställas frågor från min del, utan det är de som tittar på programmen som får svar bara genom att lyssna. Mm. Det är bra, och vi hoppas att vi då kan träffas som sagt var igen, åtminstone ett eller två och kanske tre program till om det här, för det är stor, det är en jättestor grej. Får vi se vad du tycker om dem. Intressant. Tack så mycket för idag, Magnus. Tack själv, Thomas, och tack till er som har tittat. Kom ihåg att trycka på följa-knappen. Gillar du det här så tryck på den också, och sen kom med dina kommentarer. Och känner du till Bollin, känner du till Judy Wood, ja, då har du säkert en del att tillföra som möjligen då kommer att vara en annorlunda tolkning än vad jag gör. Men vi får se. Ha det bra. Ja, tack.